folket är en gammal fredad stam. Fast nykterhet vi inte haft på vårt program. Vi har en gloria i vår historia. I glans och ära har vi alltid slatt oss fram. Hur tror ni att vi fått vår tapperhetsmetod att spilla blod var helst vi stod? Vad är det nu som alla tider gett oss detta hjältemod? Jo, helan och halvan och täten man att med. De orden är för svensk publik liksom en skön musik. Ja, helan och halvan och täten man att med. De orden är vad vi ska ha varenda dag för att må bra. Både ni och jag. Affärsmän här i stan är aldrig i sitt hem. De äter lunch i regel mellan 3 och 5. Och de sig slingrar och de förslingrar. Det medel i förtroende vi lämnat dem. Var träffas dessa gentlemän i våra dagar som aldrig var och oss bedrar? Ej på kontoret är de än på krogen. Och vad tror ni där de tar? Jo, hela och halvan och tätten. Men alltså men de orden är för svensk publik liksom en skön musik. Ja, helan och halvan och tätten. Men alltså men det är precis vad vi ska ha varenda dag för att må bra. Både ni och jag. När gubbarna i riksdagen har en mittdebatt så må de vara beredda på en sömlös natt. Det ska regeras och diskuteras tills någon utav parterna blir schack och matt. Sen någon bjuder 2 ministrar på supé. Man gör entré, man hungrig. Vad tror ni sen det är som piggar upp Per Albin och hans moaché? Jo, helan och halvan och tätten. Men alltså mer hur svenska hjärtans djup en gång de får sin hyllningssång. Ja, helan och halvan och tätten. Men alltså mer det är precis vad vi ska ha varenda dag för att må bra. Både ni